jag har ju spenderat mer tid ute på tur och då bott i tält än vad jag har gjort hemma de sista 10 åren. Hej, Petra Hilleberg här tillsammans med cyklisten, paddlaren, vandraren, hundföraren, skidåkaren och fantastiska äventyraren Lina Hallebrant. Hej! Tack så mycket för att du ville ta tiden att vara här med oss. Ja, men det känns jättekul att få vara med. Ja. Så du har en av de mest imponerande resuméerna som det finns egentligen när det gäller äventyr och spännande turer. Hur började du med det? Hur började du vara ute? Ja, men jag är uppvuxen i Jämtland på en gård. Så djur och natur har ju alltid varit en naturlig del av mitt liv. Men det klassiska friluftslivet testade jag inte på förrän jag var 20 år gammal. Och då hamnade jag av en slump på folkhögskola med friluftsinriktning. Okej. Och då började du gå ut. Men hur går man från friluftsskola till sen att göra Pacific Crest Trail i USA, fjällfararnas band, där man går eller åker skidor, hela svenska fjällkedjan. 5 gånger totalt, 4 vita band, 1 grönt och sen så även 2 blåa där du paddlar hela svenska kustkedjan, kustlinjen. Och nu är det så, jag har ju 2 vita band till nu från och med i år. Ja, du har 6 vita band? Ja, 6 vita och 1 grönt. Okej, förlåt, ännu bättre. Nej, inte så noga, det var en siffra. Ja, nej, men det är väl en väldigt imponerande siffra. Men hur kommer man från folkhögskola till att leva ett sånt äventyrsliv? Enbart slumpen egentligen. Tanken var att min plan var att jag skulle börja plugga efter jag har gått de här åren på folkhögskola. Jag gick 3 år på folkhögskola, 2 år i Åredalen och 1 år uppe i Lofoten. Och med att jag gick året uppe i Lofoten så planerade jag för att skida svenska fjällkedjan en gång. Och där lärde jag mig hur fantastiskt det var. Så redan innan jag nådde Treriksröset så började jag drömma om andra turer. Så det var 2012. Och redan 2013 så var jag ute på min nästa längre tur. Sen har det varit bara fortsatt. Men det är enbart slumpen. Okej, men vad är det du tycker om så mycket med så långa turer? Ja, men det är känslan som infinner sig i mig när jag är ute. Det är känslan av frihet, det är lycka. Det är egentligen bara positiva saker. Alla härliga människor man möter, allt vackra som jag får se. Det är så svårt att sätta fingret på. Jag tror att alla som har varit ute vet precis vilken känsla jag menar. Men har man inte varit ute så är det nog svårt att förstå den. Ja. Men du gör väldigt många av dina turer ensam. Är det bara blivit så eller är det ett val? Eller? Ja, men framförallt har det bara blivit så. Jag vill så gärna ut och har jag då inget sällskap, då ger jag mig ut själv. Men det är ytterst sällan jag är helt ensam. I regel har jag ju 1 eller flera hundar med mig. Ja. Det är bara paddling som jag gjort helt ensam. Vissa paddlingar. Jag har även haft sällskap där av min lilla hund Bounty. Ja, alltså Bounty tänkte jag fråga dig också. Det är också lite fantastiskt. Det är inte så många som har en chihuahua med sig när vi är ute på långa turer på vintern. Men Bounty är med på det mesta. Ja, hon är glad så länge hon får vara med. Och jag tror att hon är liksom optimala beviset för att friluftsliv är för alla. Och att det behöver inte vara så svårt. Man får ju bara göra det på sitt sätt. Mm. Och är det liksom minus 30, minus 40 grader kallt, då klarar hon sig inte ute. Men då lägger hon sig som en liten sushirulle i släden eller pulkan istället. I en fårfäll. Okej. Och hon bestämmer själv när hon ska springa eller när hon ska åka släde? Ja, Bounty skriver man inte över. En del dagar kan hon tänkas gå 6,5 mil. Och man får inte stopp på henne. Okay. Och andra dagar, hon hoppar ju på i farten på både släden och pulkan. Så hon är väldigt tydlig med vad hon vill göra. Okej, så det är inte... Gud vad härligt. Så då har du alltid med dig någon av hunden. Hur många hundar har du nu?
Ja, alltså det är lite svårt att räkna. Men jag brukar säga 5 huskies, en Bouvier och sen Lilla Bounty då. Okej. Det är 7 hundar som är mina. Sen lånar jag också in hundar. Så jag planerar ju för att ge mig ut på tur i vinter igen och köra Vita bandet en gång till. Men då med 8 eller 10 huskies. Okej. Så i år när du åkte så åkte du hela vägen upp och sen så hela vägen ner igen också. Det var bara... Ja, som nybörjare med hundspann, det var första gången jag testade på det. Okay. Och jag hade aldrig kört så många hundar som 5 innan jag stod i Grövelsjön heller. Utan det var bara av en ren slump så kom en 50 hund med. Okay. Och det var ju väldigt härligt, så nu vill jag bara köra mer av det. Så jag ska prova på igen, men då med som sagt 8 eller 10 hundar. Se hur det är. Okej. Annars är kanske inte det just den rekommenderade vägen att gå, att inte prova på först, eller? Nej, som tur var. Jag skulle inte rekommendera någon som både saknar hundvana och turvana att göra det. Ja, okej. Men hur motiverar du dig själv när du är ute på så långa turer? Det behövs inte det. Nej, i regel behövs det inte. Men det är klart, vissa stunder är ju väldigt tuffa mentalt. Så. Det är ju framförallt det som är det jobbiga ibland när det blir väldigt dåligt väder. Man tar snön upp till knäna, svårt att ta sig framåt. Men då är det chokladen. Choklad helt enkelt, okej. Okej. Så som vi pratade om att du är oftast ute ensam. Och, på en av dina längre paddel- och cykelturer nere i kontinenten så hade du en väldigt hemsk attack eller överfall. Men du är ute igen. Så hur kom du över det? Och sen så vad är dina rekommendationer till andra kvinnor som är ute ensamma, eller män också för den delen, men för de som är ute själva? Ja, alltså det var ju väldigt svårt att komma över från början, men jag fick hjälp av en psykoterapeut som gav mig verktyg att hantera känslorna. Det är ju egentligen ingen egentlig fara man behöver vara rädd för. Jag har ju bott mer än 1500 nätter i tält de sista 9 åren. Och jag har en enda dålig erfarenhet. Och det var helt enkelt som en man då som var ute efter snabba pengar. Men bara liksom intala eller berätta för sig själv att det är faktiskt faran sitter framförallt i huvudet. Så jag har kommit upp med olika strategier. När obehagskänslan har kommit till mig så kan jag lyssna på jag har sparat ner en podd på telefonen som gör mig lugn. Har jag täckning kan jag ringa till en kompis och berätta men nu känner jag så här. Och då har man på något sätt bekräftat för sig själv att man känner så, men att det inte är någon fara. Jag har även börjat ha med mig en ljusslinga i tältet, en batteridriven, för att få det att kännas mer hemtrevligt och tryggt. Ja, jag vet inte riktigt vad jag har gjort. Men gör det så mycket som möjligt. För varje positiv erfarenhet man får så kommer den dåliga erfarenheten, den bleks mer och mer. Så jag började med att tälta nästan inomhus igen, bara för att vänja mig vid platsen och lära mig själv att men det är ju inte det här, det är ju inte själva tältandet som är farligt. Just det. Okej. Men det tog ett tag i alla fall, men nu är det ute igen. Ja, men efter 2 månader efter överfallet så var jag ute på tur igen. Och sen tog det ungefär 1,5 månad ute på tur och släppa de känslorna som fanns. Det kan jag tänka mig. Och nu är det igen. Det är ju, tältet är ju som mitt andra hem, eller första hem. Ja. Jag har ju spenderat mer tid ute på tur och då bott i tält än vad jag har gjort hemma de sista 10 åren. Ja, det är ju helt fantastiskt. Över 1500 tältnätter. Det är ju något av ett rekord nästan. Det är ju helt otroligt. Ja, det är härligt. Då måste du ha ganska många tips. Och vad tycker du är viktigt i ett tält? Och, hur organiserar du dig? Eller har du några historier eller tips?
Ja, men alltså det är en fördel att vara kort. Där är jag glad att det inte är över medellängd. Det mesta blir ju lättare. Men att inte ha det för trångt. Vi gillar ju väldigt mycket mera tält som är så pass rymliga. Som en så stor del av turen är ju inne i tältet. Och man kan ju bli fast. Det har ju också blivit fast i flera dagar på raken. Och då är det inte kul att ligga som i en sån här fiskburk. Det är väldigt skönt att ha mycket plats. Så att det verkligen blir som ett hem med. Jag kan sitta upp ordentligt. Jag kan sträcka på mig. Jag kan ha... jag vet att alla mina prylar av den saken är där. Och jag kan bara sträcka mig efter allting. Jag behöver inte liksom rumstera om så mycket. Precis. Det brukar vara ofta därför vi pratar om att man ska gå en storlek upp i tält. Särskilt om man är ute på längre turer på vintern. Eller om man är längre, att man tar ett tält som har 2 ingångar, som ett Keron eller ett Kaitum eller så. Du har ganska många olika modeller nu genom åren. Hur väljer du vilket tält du ska ta? Ja, men dels är det beroende på vilken terräng jag ska vara ute i och vilken årstid såklart. Men också hur många hundar som ska med. Ja. Vintern fick jag ju gå upp ganska mycket i storlek mot vad jag haft innan. Ja. För nu hade jag ju 5 stycken huskies inne i tältet plus lilla Bounty. Okej. Och det blir 9 då kanske till vintern? Ja, det är inte omöjligt. Okej. Så kanske får byta storlek igen då? Kanske en person till. Vi får se. Vi får se hur de vill hålla sams hela gänget. Okej. Och för hundarna antar jag sover inne i tältet, inte i absiden, eller? I vintern fick jag göra både och. Mitt i turen så kommer den här mardrömmen. En tik börjar löpa. Nej. Och det är inte optimala när man ska ute. Så ha 3 hanhundar, 2 tikar. Eller 3 tikar var det, där en börjar löpa. Okay. Då fick ju tikarna sova inne i tältet och så fick hanhundarna sova i absiden. Okej. Och det gick bra? Det gick bra. Det var lite gråt ibland, men det funkade. Kan jag tänka mig. Har du några tips då för de som ska börja vara ute med tält och ute på tur överhuvudtaget? Alltså, hur tar man steget att vara ute på mer än bara en natt eller så? Men börja enkelt. Alltså ofta det stora hindret är ju ofta huvudet. Och så planerar man för stort så är det också steget att ta sig ut så stort. Så börja hemma i närmiljön. Och bara vetskapen av att man kan bryta enkelt gör det också att det känns lättare att vara ute, tror jag. Och man behöver liksom inte satsa på att göra de svåraste grejerna först, utan kör så nära hemmet som möjligt, beroende på vart man bor förstås. Jag utgår från mitt perspektiv, jag bor i Sverige där naturen är så lätt tillgänglig. Ja. Känner man sig osäker, så gå ut med en kompis eller hitta någon sån organisation som Friluftsfrämjandet eller liknande och få det med ut. Så gå med de som har mer erfarenhet. Ja, det underlättar ofta, för då får man bra första upplevelser, så ökar ju också chansen att man vill fortsätta med det sen. Precis. Vi brukar alltid också rekommendera att vara alltid känd i tält. Alltså att man tränar hemma i trädgården eller någonstans där. Så att man verkligen är bekväm med att sätta upp tältet. Då, så att om vädret blir lite värre så är man bekväm med det. Så det är också... Ja, verkligen. Det är väldigt viktigt. Har du några andra historier från några av dina turer? Det måste vara ganska många. Ja, men här om året så vandrar jag över Karpaterna. Och det är bergskedjan som går genom Tjeckien, Slovakien, Polen, Ukraina och Rumänien ner till Serbien. Okay. Och det är väldigt vilt i de här områdena. Det är inte så mycket annat friluftsliv. De som är ute, de är fåraherdar. Så jag blev väckt flera gånger av olika djur. Bland annat skakade hela marken under mig, så kollade jag ut och det är fullt med vildsvin utanför tältet.
Och en annan gång, jag fick ju med mig gatuhundar från Rumänien. Jag startade ju turen med Vega och Banti, mina hundar. Men åkte ju hem med 4 hundar. Okay. En morgon satt en stor vit hund utanför tältet som sen bestämde sig för att följa med. Och han gick med mig vart än jag gick. Och efter ytterligare en vecka kom en tik också. Men de fick ju bo utanför tältet. Och så vart världens liv utanför tältet en natt. Och då kollade jag ut. Då står det en björn på bakbenen bara en bit därifrån. Okej. Och det var... Ja. Jag såg att den att gå, då gick den. Så vilda djur har jag aldrig haft problem med. Jag har sett mycket djur och haft mycket djurspår utanför tältet. Det är beviset på att de har varit där. Men det är aldrig någon som har stört mig så, eller ens försökt störa mig. Har du någon favoritställe eller en favorittur? Eller favoritupplevelse som du har haft som är... Nej, alltså det är egentligen varje tur som jag tar mig ut på. Det spelar ingen roll om det är hemma, en kort tur hemma i Jämtland eller om det går och hela PCT eller korsa Pyrenéerna, Alperna. Så alla turer har ju haft sina jättebra stunder. Men nu vet jag att du hade skadat dig. Du hade en olycka med hund med släden, eller? Ja, för 5 veckor sedan så var jag ute och körde en 3-hjulig vagn bakom hundarna och tränade dem inför vintern. Och vagnen började först att wobbla och sen kasta och volta så jag flög av. Så jag har en fraktur i bäckenet just nu. Okej. Men det är lite snart läkt och i vinter ska jag ut på tur igen. Okej, så det kommer att läka snabbt. Det är väl starkt nog. Men håller du motivationen uppe då? Eller du vet helt enkelt att det kommer att bli bra? Ja, jag vet att det kommer att bli bra. Och sen så har jag ju fått, det är klart. Är man van att vara ute mycket och helt plötsligt första veckorna var jag helt sängliggandes. Det är inte alltid så lätt med motivation. Men då är det fint att ha alla de här turminnena att kunna gå tillbaka till. Så jag ägnar stor del att kolla på, leta rätt på gamla hårddiskar och se de här första turerna jag var ute på och se och tänka igenom allting som har hänt sedan dess. Okej. Vi pratade om det lite grann, men vad brukar du välja för tält i de olika turerna? Och alltså vi pratar om storlek och så och underlag, men är det någonting annat du tänker på när du bestämmer vilket tält du tar? Ja, bra. Alltså det är ju, jag har haft olika typer av tunneltält på vinterturerna. Nu, Vega. Nej, alltså det är svårt att säga helt vilka jag har valt. Det är framförallt säsong och aktivitet. Vega, det räcker. Det är de som vill ha middag. Nej, men säsong och aktivitet som har avgjort vilket typ av tält jag haft och också om jag gått ensam eller med sällskap. Jag har haft Nijak och Starka är de jag haft för paddling bland annat. Starka och Nammatch, både med och utan GP, har jag haft på olika vita band. Nammatch har jag även haft på vandring. Det är väl de... Kajtum hade när jag vandrade längs PCT. Okay. Jag testar på många olika modeller. Ja. Och varför har du valt Hilleberg? Ja, men det är ju för att jag kunna känna mig trygg. Jag vill kunna ligga i tältet och veta att det står pall om vädret blir dåligt. Bra. Då önskar vi dig att du snabbt blir bättre och att du snart är ute med hundarna igen. Tack för det. Tack så mycket. Tusen tack.